Maestro M100 3G är ett ytterst kompakt modem med RS485-anslutning. Häng med ska jag berätta mer. Maestro M100 3G finns i RS222-utförande, men den finns också i det här utförandet, det vill säga med RS485-anslutning på sidan. Och det här modemet är ju speciellt anpassat för den som just söker en RS485-anslutning och som vill koppla upp sig via 3G-nätet. En nischad produkt, men en väldigt robust och pålitlig enhet. Modemet, det är verkligen jättelitet. Det är extremt kompakt och har på sin ena sida en skruvplint för RS485. På den andra sidan så finns det då anslutningsmöjligheter för 3G-antenn och det finns anslutningsmöjlighet för GPS. Den har också SIM-kort på ena sidan här och på dess andra sida så finns det då en kombinerad spänningsmatnings- och IO-port. Så det går att till exempel använda en larmingång ihop med den här modemet. RS485, den har anslutningsplint på sidan och här kan man då skruva fast sin RS485-kabel och den här modemet fungerar med upp till 120 meter kabel och kan hantera upp till 32 stycken anslutna RS485-enheter. Modemets GPS, den har så kallad GPS One-teknik och det gör att den har en högre noggrannhet för den använder en kombination av satellitsignalerna och mobilmasterna. Och det här ska göra att du har en bättre precision än vid en vanlig GPS. Modemet, det har också en rad olika funktioner som ska garantera uppkoppling mot nätet. Om det blir en störning i förbindelsen till exempel så startar det här modemet om. Så det är så att säga byggt för att kunna sitta installerat på en plats under många, många år utan tillsyn. Om du vill veta mer om det här modemet eller andra produkter i vårt sortiment så besök vår hemsida www.induwireless.com eller slå oss en signal på 08 659 4300. Tack för att du lyssnade!